Gustavsborgs fabrik i Färingsö. Det här tror jag är delar från en gammal kraftledning. Jag vet inte om du ser mellan träden, men där står Sveriges högsta, tror jag att det är, de där två som står liksom ute på uddarna. Och de sänkta av någon anledning, skulle de ta bort en sektion av en av dem där på 80-talet. Och det här är alltså delar av dem gamla. Och för 10 år sedan så var det ett jättestort järnklot här som stod här. Och då sa min kompis Ola att det var ett varselklot. Har vuxit upp i det här landskapet och fantiserat och lekt om de här sakerna, robotar och dinosaurier. Så för mig har det varit det har varit självklart för mig att placera dem i det här landskapet när jag vill berätta om min egen uppväxt i det här landskapet. I boken så upplever man slingan som barnen i den här miljön, så att för dem är det ännu mer obegripligt, om man säger så, och mystiskt. Men de är också de individer i samhället som faktiskt är ute och leker i landskapet och frågar saker om det här. För de vuxna så är det bara saker i periferin som de passerar på väg till jobbet. Så samtidigt som barnen inte kanske är de som verkligen, de kanske inte är lämpade att förstå exakt hur fysiken bakom den fungerar, så är det de som upptäcker de här sakerna. Vissa säger så här, det känns så sjukt svenskt. Det tror jag kommer från att man är noggrann med att om man gör kinesata till exempel, den här armaturen, så gör man ett litet blått streck runt ljuskällan. Det är så ögonen uppfattar kvicksilver till exempel, som man inte använder så mycket nu. Och det vad använder man hela tiden för tiden. Och att man tänker på det när man gör bilden, och sen så använder man det i bilden, och sen är det vid sådana hus som man växte upp i, då tror jag att man, den allmänna känslan, även om man inte kan sätta fingret på att det är kvicksilver i den där lampan, så är det att det är sjukt svenskt. Men man får lokalt odlad science fiction, får man helt enkelt.